Ulva, Rybrink, spelar säkert. Han har Viks boll upp. Rytin Kadri, titta vad snabb hon är. Rytin Kadri, det blir avslut här som blir farligt. Rytin Kadri, jättechans i bara 1-0 för Häcken, Johanna Rytin Kadri. Snabbt igångsatt. Nu gäller för Linköping att se upp. Här kommer Siki och Häcken. Med bollen framför Rytin Kadri som gör det där så läckert. Och Häcken tar ledningen i den 17:e minuten. Då går hon på eget avslut sen. En till vidning. Och en till och ett avslut. Och vilket mål av Johanna Rytin Kaneryd. Och Larsen. Finns yta ute till vänster. Det är Rytin Kaneryd som driver upp detta. Och ger Häcken ledningen. Fram till sista. Men det är Rytin Kaneryd. Kan utmana där. Gör det också skickligt därifrån. Johanna Rytin Kaneryd. Ah, vilken delikatess från henne. Till bollen där och Häcken kan vända. Finns ytor här för Kaneryd som tar sig in i straffområdet. Kan spela mot bortre där också. Försöker finta för eget avslut. Kommer där. Räddning och så självmål. Olyckligt för Hammarby när Tammerin gör en räddning. Och sen stenhårt. Kaneryd. Kaneryd! Vilket avslut. I ribban! Och nu då? Stina Blackstenius. Peter Gerhardsson är på. Får plats här och ser matchen. Så ser Kaneryd göra det här. Åh, vad läckert. Alltså, vi vajar och skjuter! Hon gör mål! Och här kommer mera. Rytin Kaneryd finns med centralt. Får också bollen här. Det är 2-0 Häcken. Ja, de vinner tillbaka den. Rytin Kaneryd för att göra 3-1 Häcken. Hon är tvåmålsskytt. Kurmark fram mot Rubensson. Rubensson går mot mål och där är Kaneryd och hon klackar in den där. Och nu är det 9-0.